Hej Fredrik! Tjena Tomas! Vad roligt att se dig! Välkommen till Rånäldal! Tackar! Vad vackert det är! Ja, älven är ju frusen. Försök lägga en fluga där om du kan. Ja, det blir lite svårt. Vi får vänta ett tag till. Ja, det blir bra. Vi går in och värmer oss. Ja, tackar, tackar. Ja, vi häller upp lite rullstensåsvatten här från Rånäldal. Vi ska ju babbla på nu så det gäller ju att vi får något vettigt i struparna här. Ja, vi ska in och ut ur minnenas land. Och tillbaka. Och runt igen. Det blir nog bra. Skål, och nu sitter Skål. Vi både framåt och tillbaka. Vi ska hämta min bror på flyget som har flygit från Malmö. 163 mil. 162 mil. Ganska långt. Han brukar ju retas hela våren när vi har massa snö att han är ute och fiskar havsöring. Men ändå kan han inte låta bli att komma hit till riktigt fiske. Tjena! Svarta med gummisula. Det tog gummi. Det tog gummi. Ja, jag tog Stefan. Han pratade varmt om de han som driver Eldalens fiskecenter. Så jag köpte dem där. Då får vi då så att säga då åt västerut. Ja. Får säga, det var ju Arjeplogsfjällen kan vi säga. Arjeplogsfjällen var väl först det och på jakt efter den prickiga strömmens tigrinna får man säga. Som är öringen då, som är en fisk som är sägesomspunnen. Folk åker över hela världen. Det är en fisk som britterna har, man kan säga, i skepp och påsar burit ut över hela världen. Och i våra fjällvatten och strömmar så är det ju egentligen en underbar fisk. Öster om kojan är ju där uppe. Ja, öster om kojan. Öster om kojan. Ja, efter Renstein. Ja, men mitt emot. Ni har väl kåtan där? Ja, jag har haft han. Ja, har mitt han emot på den sidan. Ja, just det. Köra lite olika linor, fiska lite streamers och fiska lite tunga nymfer kan man säga, lite guldskallar som är traditionella för öringen. Den här är rätt fina färger för att den efterliknar ganska så många olika typer av insekt. Så nu ska vi gå och testa lite grann och se om det är någon fisk. Vattenståndet är helt okej, det duggregnar lite grann, lite vind, men det blir nog bra. Många var ju lite fascinerade över de gick upp på fjället den 10 juli för att fiska i fjällsjöar. Och när de kom upp färdigt för att slå upp tält och skulle börja fiska i fjällsjöarna, då var det is. Just det, och det Precis. Där är ju så nyckfullt med att veta hur det är. Hur och när man ska fara. Och därför hade vi en guide med. Ja, det underlättar ju betydligt. När man ändå lägger ner så mycket faktiskt också ekonomiska resurser och åka till en plats att lägga på det där lilla extra för en guide. Man får en hjälp man behöver på alla sätt och vis vad gäller lägerliv, vad gäller fisket och så vidare. Johan var jätteduktig. Det är toppguide där uppe. Sen har du en djup pool här. Den har tagit riktigt fina fisk. Här bakom där. Ja. De är så häftiga i färgerna. De är liksom helt knallgröna, nästan illgröna över ryggen. Alltså lite så här havsöringsbitar på buken.
och så där lång, smal bit skär. Alltså. Fantastiskt häftig skär. Alltså. Fel förväntning när man kommer till ett vatten och då tänker man att då kommer fisken nästan att hoppa upp i valen. Ja, jo, jo. Fast det var ju inte så. Nej. Vi fick ju känt den fisken, det fick vi. Ja. Vi har fått en del lite mindre och sett en hel del fisk i ytan. Sen fick jag väl en sån där, jag vet inte, runt 2 fick jag. Nej, var det. Nu smilar han. Nu smilar han så här runt 2 och så försöker han se lite så här måttligt road ut. Att, jo. En liten en. Jag tror inte vem som helst vill åka långt bort till Tjotahejti och sätta sig i ingenmansland och tycka att det är jättemysigt. Man måste ha någon form av läggning måste man ha. Nu konsumerar ju vi då den här lyxprodukten när vi är ute och fiskar, det måste man veta. Men vi landar ändå i ett oerhört genuint ekosystem. Ja. Och så, som du säger, så jämför man i den totala konsumtionshetsvärlden då kring varumärken och vad det nu är. Ja. Och människor. Som inte bottnar i en totalt ekologisk eller ett kretsloppsmiljö eller vad det är. Alltså som du säger, en klädbutik för unga tjejer till exempel. Ja. Att det är ju världens kontraster. Ja, det är, och jag tror att i mitt fall har det med åldern, jag har blivit mer och mer, jag vill nästan inte vara där. Men för du har så mycket sociala lager och statuslager och hur vi människor bygger lager och vi jämför oss med varandra. Och så, en timme ute i en sån här miljö och det är borta. Ja. Och vet att... det är ju intressant och det är ju helt fantastiskt, det är en sån känsla att gå in i den här nakenheten gentemot varann. Ja, nära. Ja! Tomas vann! Gött! Ja, en till. Tar du den? En till där. Maka precis. Vi fick ju faktiskt ingen under 8 hektar. Nej, jag skulle sen vilja säga att de flesta
låg ifrån 1,5 nästan. Ja, ja. Men ingen alltså... Ingen småfisk fick vi. Det gäller att veta vilka fiskar man ska ta. Jo, man ska kunna äta fisk. Man ska, men det är de här mellan, inte de minsta och inte de största, utan de där emellan, ja, som konkurrerar om mycket livsutrymme. De kan man mycket väl, ja, men man behöver inte ta massor. Såg vi fisk vid några få tillfällen, minst i ytan, men inte var det mycket vi såg. Nej. Utan jag tror att när vi kommer de där stora svepande streamerserna som passerar alldeles framför munnen, då kunde den här stora fisken helt enkelt inte hålla sig. Men det var ju, det var ju otroligt kallt. Alltså, den där dagen, just den där dagen när vi hade den där... Först, det var andra dagen på första resan. Precis, vi vaknade till regn, hård blåst. Det blev sol och fint väder, eller hyfsat väder. Ja. Vinden vände 4 eller 5 gånger på en dag. Ja, ja. Och när vi hade fint väder så kom det in ett fruktansvärt åskoväder. Har du dina stenar på här? Ja. Fruktansvärt, det small ju bara. Jo. Du är rädd för att sitta bredvid kåtastången i stort sett. Ja, den ville man inte sitta nära. Oj ja, det var inte alls något... Tänk pole dancing och så får du lite extra från himlen där. Nej, det var... Och sen på kvällen, då slog det om igen, det drog förbi. Och ny vind och kanon. Kallt men bra, sol och fint väder. Ja. Öringarna i Lapland. Det var de här vi kom hit för. Det här är inga planterade fiskar. Titta så vacker den här på stjärten. Prickarna och en liten begynnande krok på den här hamnen. Men nu har den fått vara uppe ur vattnet alldeles nog länge, så nu ska vi kyssa den på pannan och säga lycka till på livsfärden. Ja, du fick loss den. Nej. Det är fina fiskar. Nej, det är fan fina fiskar här. Alltså. Kolla dem. Alltså, de är verkligen otroligt vackra. Det är
så mycket prickar hela vägen ner. Det är som om de är nästan är svarta över ryggen. Prickarna går nästan ihop. Ja, nu avslutar vi här i Arjeplogsfjällen. Inte helt, en liten god bit finns kvar. Men vi färdas snabbt då in till Laponiområdet. Detta fantastiska natur- och kulturvärldsarv. Där vi ska hälsa på Lars-Ivan vid Kutjaur. Och där vi får möjlighet att fiska i hans vatten. Men alltså, vattnet såg ju helt otroligt bra ut. När vi flög med helikoptern. Och då var det ju förväntningarna så här toköga. Men sen när vi kom fram så regnade det ganska kraftigt och blåste. Och ja, då gick de ju ner i botten. Plus 2-3 grader typ. Ja, ja, ja. Och vi gick in och sen ett fantastiskt boende. Det är viktigt att komma ihåg att det vi har gjort i sommar på vår första resa. Då hade vi med oss ett guideföretag. Och vi var med en guide och fiskade med en guide. Och på det sättet så är vi, inom klassiska termer, är vi en fisketurist. Och vi bidrar till turism i vår första resa. I vår andra resa åkte vi till ett samiskt företag som gör det här som ett komplement till sin renskötsel. Att han har alltså ett fisk, alltså han bedriver fisketurism. Och driver en camp också. Och driver en säga. Camp, ja. Uppe i alldeles i gränsen till Laponia, världsarvet Laponia. Den samiska familjen får större intäkter. De behöver inte näta lika hårt för att sälja fisk till låga kilopriser. Det kommer i och för sig då lyxturister in, ja. Som vi och mediamänniskor sprider budskapet om de här vackra platserna. Får in ett betydligt högre kilopris på fisken. Och inte nog med det, jag vill ju hävda att många av de människor, och visst, det är förvisso ganska mycket män då, men... Ja. Som sitter på maktpositioner, av någon anledning gillar de att spela golf och flugfiska. Ja, men, ja. Men det är ändå så att de sprider, maktens människor sprider också ordet om den här värnande, den här, om att värna de här unika naturområdena. Ja. Och de här människorna kanske hamnar i nyckelpositioner att ta beslut kring utbyggnad, inskränkning av, eller utveckling av gruvor eller vad det nu kan vara. Jag är inte riggad här nu, eller jag riggar båda men jag ändå. Oh, ja. Om den här tapsen skulle kunna prata här, oj. Nu ska jag beklaga sig, och jag har suttit i mycket stenar och träd. Jävla, igen ska vi ut. Kom fram första kvällen så snöade ju på natten. Mm. Alltså det snöade. Ja, det gjorde så jag minns att jag tyckte ändå att det var härligt för jag var ute på utedassen. Det kom så här torra, jättetorra fina små flingor. Så jag stod där och lät dem, jag minns hur härligt det var när de smälte. Men då tyckte jag det var mysigt. Men sen tänkte jag så här, men bara det inte lägger snö nej. För fulla muggar. För att dessutom, sista veckan... Ja, väldigt kallt var det. Otroligt kallt. Så in i bo, sista veckan augusti. Och fisken åt det de normalt äter andra veckan i juli. Den är alltså smetfull i magen med knottlarver, kläckande knott och sånt som ja, nästan är färdiga knott på väg upp till ytan. Och det ser man i min hand här. När man tittar på den här massan så ser man ju här hur det är som små knott och de som har stigit mot ytan för att bli färdiga insekter. Och kan man ju tycka att den där är, men det är den inte riktigt. Ja. Det är det man ska ha, det är inte så stort. Om man tittar på mitt finger här. I vattnet där fisken stod, så kom det ju... Vi såg på stenar, det var överallt. Det var, alltså, förmodligen så stod fisken och så kom det tusentals larver så här. Otroligt klart vatten. Otroligt klart vatten. Otroligt klart vatten. Ja, det var fantastiskt.
risk att vända här, Fredrik. Det är 10 grader där. Det värmer ju vattnet. Men det är mera vatten. Kolla hur det lyckas den här. Du ska ha en sån här ovanför. Typ. Ja. Och så, och så har vi 0,16 eller 0,14 fram till den här. Ja. Och så sätter vi 0,10 eller 0,12 till sista flugan. Ungefär så här. Då får vi ner då. Normalt kan fiska på, alltså på harr och på, kanske på annan typ av öring. Då, det blir som ett puppmeter kan man säga då, med långa tafsar och sånt där. Första dagen gick jag ifrån och tänkte att de ville ha stora flugor, så jag körde mina streamers. Ja, ja. Andra dagen gick vi till det, men det hade ju såna kastbyar. Och det var alltså 25-28 fots tafsar med en spets på en dryg 1,20 med 0,12 och 0,14 längst ut. Och sen hade vi då en knottlarv. Och sen ovanför den super, super tung fluga. Mm. Och med den här långa tafsen och sen gigantisk snappindikator i form av en ulltofs. Så den här långa tafsen i den här kraftiga vinden och få flugan dit du ville. Och vi har fått knyta om och ändra flugor och byta taktik. Jag vet inte hur många gånger. Men nu fick vi till det här. Snappindikatorer, extremt små flugor och supertunga flugor som drar ner dem mot botten. Då gav det resultat. Stod en fin, välvuxen, inte så stor, men fet öring. Otroligt fet. Oj, vad roligt. Ja, de här tunna tafsarna är ju inte sådär lättkastade i den här vinden, så det har det blivit tjorv. Det är flugfiskarens kompis, det är tjorvet. Eller bara ta det lugnt och sätta sig ner och fixa det, så man är igång igen. Här ser ut som en underbar pool. De står som i kanterna till det här bruset. Skravelvatten. Då ska jag gå och prova. Första kastet där, då drog den iväg för långt. Och så andra kastet, eller tredje kastet. Och det handlar om en liksom ett avstånd på möjligen en halv meter, en meter. Sen den drifter iväg på grund av den här stora nappindikatorn. Ja, just det. Men så landar den rätt. Och då är det som att, precis då är det där klick, klick, klick. Då är det som att alla, det är som ett nyckel, alla kolvar stämmer, allting är på så här. Och då står man, då tar man in linen för man gör uppströmskast. Alla sinnen är som en gepard som ska slå till. Ja. Så man är, och när hugget kommer, det är som att det är... Ja, det ska hända. Det, du ska, känner, det hända, ska hända. Jo, och det är kan... som att nu, och då styker indikatorn precis då. Jo. Och så sitter fisken. Ja, det där är ju häftigt. Den
här är roligt. Men när man har en 0-10 längst ut som inte håller mycket i en sån här ström, då är man inte så kaxig faktiskt. Det är ju ingen fisk som kommer att slå några världsrekord, men de är så otroligt kraftfulla av det här kalla vattnet. Det snöar lite grann. Och nu ska vi se om vi får in den här. Den är lite lurig. Titta. Här kommer. Oj, oj. Får vi ta och håva den här faktiskt. Så kan vi ta och titta på den här vackra fisken. Kom igen då, öringen. Nu har vi den i ett bra, bra läge. Åh ja. Åh ja. En otroligt vacker fjällöring. Ska se om vi får... Oj! Den är så pigg. Men det är ju roligt att de är så här pigga. Fantastisk röding som bara snabbt skymtade förbi och släppte då. Men vacker som men bara vilket, jag fick ett undervattensklipp på den i någon sekund bara. Men. Och jag tappade den här grå, alltså en riktig brunis, kommer du ihåg? Ja. Det var ett ställningskrig på tunt havs, ståhäll. Alltså den hade munnen ut mot en fors. Ja, en kraftig fors. Kraftig fors. Och jag hade jättetunt havs. Och den faller mer och mer ut mot det där, har ju strömmen med sig. Och jag hade ju ingen val. Nej, du var tvungen att... Tafsen gick ju, men jag hade den vid mig en gång. Och då var den ju en jättefin öring, alltså en 2-3 kilos öring. Och så kommer det här klassiska inom fisket. De tappade fiskarna minns du ju, alltså, för det minns jag ju alltid. Som alltid. Jo, det minns alltså, det jag. Etsade jo, bilder jo, det, den var ju alldeles vid mina fötter. Ja, det var en bra drillning. Jag har så tunt havs så jag törs inte låta den få ut här i starkströmmen. Så jag höll den ganska hårt. Och ja, fisken återfick friheten. Synd om det var lite fina öringen det var. Det är nog jätte, det var 2 kilo. Den där som stack. En enorm vind där, svårt med lätta grejer. Den matar väldigt dåligt. Ja, så här kan det gå i kraftig vind. Det är inte kastkörv, utan det var en stor fisk som rätade ut kroken här på min
Jag hade på en fining. Men jag kunde inte hålla den, det var helt omöjligt. Det var de där vågorna där borta. Eller att dra. Och då drog jag och gick det åt skogen. När du väl faktiskt har accepterat den här miljön du landar i, säg att du är lite mer ovan fjällresenär och landar i den här miljön, när du väl finner dig i den, då blir du ju en sund människa. Ja. Alltså du hittar ju sundheten, den kommer ju till dig. Ja, alltså, ja det finns. Alltså och naturens läkande kraft är ju inte att underskatta, skulle jag vilja påstå. Alltså den mentala läkande kraften när vi börjar synkronisera till exempel med älven och insekterna och vad det nu är för någonting. För det gör nästan alla gör det. Och en del blir tokiga såklart. Och längtar tillbaka till sin nattklubb eller sin Storgatan. De hade fel märke på make-upen med sig och de glömde tog fel flaska av ja, men det är inte hair condition. Vad ska du välja? Riktigt schyssta hårimplantat eller ett par bra flugfiskeresor när man upplever äkta ekosystem? Och... Ja, det är ju helt... Det finns inte en tvekan. Ja, nu är vi på väg. Vi har varit på en lång vandring här på förmiddagen och jag har fått en fisk. Men nu är jag jäkligt fiskesugen. Så nu hoppas vi på... Det blir mycket varmare, så nu hoppas vi på utloppsströmmen, att det ska bli napp. Mina svågrar hade ju problem. De fick inte en fisk på hela resan. Nej, och det klassiska, då ska vi säga, de är ju spinnfiskare dessutom. Och det är ju en klassiker ofta att spinnfiskarna brukar ju kunna, man säger, de fuskar lite grann och så drar de hem en fyra eller två medan man står och harvar med de här långa tafsarna. Men så var ju inte fallet den här gången. De gick bet. Det var det här finliret som gällde, som var helt i synk med ekosystemet i de här strömmarna. Totalt i synk. Skönt att slippa äta fisk hela tiden. Efter att tappa en hel del fisk här ute i poolen så har jag fått en lite mindre öring här. Det glädjer oss. Vi har faktiskt inte tagit upp och ätit någon fisk under den här resan. Så ikväll, så om den här nu behagar att komma in, så ska vi äta fisksoppa. Så vi får se om den inte är för liten. Men det verkar vara en helt okej fisk. De vill ha fiskmiddag ikväll, pojkarna. Någon var ju tvungen att ordna fisken då. Grönsak och fiskbuljong. Och sen är en hel burk tomat med basilika. Det är basilika som är lite bra. Den är lite små. Det är de flingorna du ser där. Det var riktigt kymigt ute. Inte ens du badade. Nej, jag var ute och badade till knäna i alla fall. Men jag menar, det var ingen som riktigt hoppade i vattnet och kände att de ville bada desto mer. Men vi hade ändå förmodligen en av årets trevligaste bastukvällar. Ja, det var fantastiskt. Däremot väldigt förvånad att våra... Och dina släktingar, Tornedalingarna. Var de klenaste badarna. För där hade jag höga förväntningar på att de skulle dra igång seriösa ryggsim nere i det 4-gradiga vattnet och sånt. Vad är det som rättfärdigar egentligen våra extrema lyxresor när vi åker ut och fiskar på det sättet?
det är ju en form av egoresa. Det är det ju faktiskt. Jo, ja. Det är det ju. Men vad är alternativet? Säg att vi inte skulle vara där. Ja. Renäringen blir svag. Inga fiskeintressen, inga rekreationsintressen, på i och för sig lyxnivå. Ja, men då kommer ju gruvbolagen. Mm. Som ett brev på posten. Och vattenkraftsexploaterings... Alltså, det är ju ändå alternativet, ja, de... till de här markerna. Och det är ju, i alla fall utanför, men även i nationalparkerna. Och du har kanske jättesvårt att få igång tillstånd med att driva kommersiell turistisk verksamhet. Att ta ut människor och på ett ekologiskt hållbart sätt titta på de här miljöerna. Eller kanske fiska också. Samtidigt har du lättare att få ett mineralprospekteringstillstånd då du kör in med bandvagnar och borrmaskiner och dieselaggregat och spränger. Och det är där jag menar att turismsektorn är ju livsviktig nu att bygga in kraft i. Där vi ändå, visst, människor flyger in och det flygs med helikopter, men om man jämför återigen med den tunga exploateringen så är ju det enda skyddet nu. Ja. Om vi släpper rekreationen, flugfisket, bevarande av ekosystemen. Det kanske är 100 år bort. Allt utbyggt. Hål i marken. Dagbrott. Ja, och så tar vi just tillbaka till Arjeplogsfrämmarna igen. För vi sparade ju en liten god bit där. Det var ju den magiska kvällen när du fick på den stora. Som vi faktiskt fick upp. Vi svarade på första svepet. Andra kastet. Andra. Och det är också som är så lite obehagligt. Att det är som att någon säger att, nej, fel. Och direkt jag lade ner det där första kastet så kände jag att det var inget bra. Andra kastet satt klockren. Flugan in i grundvattnet. Och så sjönk den ner. Och här bakom, ja, precis här i det här polområdet här bakom, så drog den ner flugorna, så kom den rakt fram. Och den är här hög, alltså. Det är ju inte så här att det är små nafsar eller det, man känner att den är, utan det är bara suck, lät det bara. Och jag känner fortfarande, alltså, titta mina, så fort jag pratar om det, alltså mina hårstrån reser sig. Jag vet inte om man ser det här, men alltså de reser sig när jag tänker tillbaka på det här ögonblicket. Klass 8 spö som böjer sig så här fint. Det är härlig. Härlig känsla. När ett sånt här grospö får jobba så här hårt. Vi har knappt sett den här fisken, alltså. Nu ska vi se. Oj, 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 oj. Nej, den är grov. En grovis. Nu ska vi se. Oj, försiktigt. Kan de se ut? Oj, oj. Ja. Ja, men jag fick inte upp den från vattnet. Oj, oj. Oj, oj, oj. Försiktigt med lilla fisken. Den har verkligen svalt min fluga här. Här har vi öring från Swedish Lapland. Underbar firre. Hanfisk. Jag vet, jag vill inte mäta den, men jag har vägt den grovt. Den väger runt 3 kilo. Väger. En fin hanne. Tog på en stor streamer här i strömmen. Ska försöka kroka av den och låta den andas här. Det är ju vackert med de här prickiga, stora monstren. Det är ju lite av en drömfisk att få en sån här fisk. Fan, vilken fångst! Åh, det här är helt underbart. Alltså hårstråna, ja, nu är jag så blöt, men man ser till och med att min hårstrån, de reser sig.
Oh, jag vart alldeles kall, varm och allting samtidigt. Vad härligt. I fanken. Vad skönt. Ja! Nu. Jag vill ju inte ta hem den och grava den. Nej, inte en sån. Och bjuda. Det är ju som att det är en person, det är ju liksom strömmens personlighet. Oj. Som du har fått hälsa på hos. Jo, som jag fått hålla mina så. Händer. Ja. Och det blir ju samma om du bara får se den. Alltså, jag bara får se den. Ja, det är ju det. För den där, kanske, den där öringen kanske var 15-20 år är den. Ja, det är helt fantastiskt. Alltså, ja. Och den har bott i världens kargaste miljö i 15-20 år. Ja, vad vet vi om det? Skulle jag klubba ihjäl den och ta hem? Det är ju våldtäkt på ström och natur. Ja. Usch då. Skål då för att fortsätta skitfisket. Och snön har blivit åter till vatten. Som ja. Polar. Ja, det är ju så. Skål. Vid dessa fririnnande älvar. Ja, vad härligt.